hela barn. Idag är det lördagen den 17 december och ytterligare en dag närmare julafton än vad det var igår. Okej, både under torsdagen och fredagen så hade vi olika bollövningar som vi gjorde. Och idag ska vi fortsätta och bli bättre med bollen. Nästa övning som vi ska göra det är att den här väggen, du behöver ha en vägg hemma för vi ska kasta bollen mot väggen. Okej, jag tänkte visa hur man gör. Då är det så här, du står en bit från väggen och så tar du bollen så här med händerna och så kastar du bollen och så fångar du den. Kan du kasta den högt upp, då har du mera tid på dig att fånga bollen. Och tar du den närmare, då gäller det att vara beredd. Och sen kan du göra det ytterligare ännu svårare genom att böja i benen och fånga. Och så kan du gå upp och fånga. Okej, och den där övningen kan du öva och göra så många studs mot väggen som du hinner på en minut. Den är jättesvår och dessutom så ska du lyckas att fånga varje boll med en eller två händer. Okej, det var dagens övning. Lycka till, vi ses imorgon. Hej då!